det är verkligen en nål i en höstack. Det känns nästan större förhoppning att hitta en nål i en höstack. Att vi skulle hitta något så litet objekt som en kanon, det skulle man ha en riktig lyckträff. Så då har vi kanske inga jätteförhoppningar att göra. När Vasa bärgades 1961 var hon nästintill komplett. Men en del föremål, inte minst 61 kanoner, saknas fortfarande. De flesta bärgades redan på 1600-talet och förmodligen såldes de utomlands. Men en av kanonerna kan fortfarande ligga kvar vid förlisningsplatsen. Nu söker forskare efter den försvunna kanonen med hjälp av tekniskt avancerad utrustning. Sökandet är en del av det internationella forskningsprojektet Finding the Vasa Cannon, som samlar in ny kunskap kring Vasa och dess samtid. Främst är ju kanonen som man har tappat under bärgningen redan på 1660-talet, som finns i arkiven. Så det ska ligga någonstans på botten bredvid Vasas förlisningsplats. Där har man ju samtidigt grävt en hel del på 60-talet, men det finns ju även såklart luckor i, man har ju inte luskammat det där. Så den kan ju ligga mycket väl ligga någonstans där på botten. Men sen saknas det även en galjonsknät, ett stort jättestort timmer under galjonen. 14 meter lång bogspröt, en krigarskulptur och sen en av de här stora hörnskulpturerna i akten. Så att det finns en del grejer som saknas. Men sen om de ligger kvar där eller om de försvann redan på 1600-talet, det vet vi ju inte. Ingen kanon har ännu hittats, men det kan finnas andra spännande fynd. Forskarna kan ha fått upp ett spår efter Vasas bogspröt, som på museet är en kopia. Jag kan inte säga att vi har hittat bogspröt, men det finns ett utsträckt långt märke i botten som skulle kunna vara där ett sånt bogspröt ligger vid sidan av fartyget. Så det måste man ju gå ner och titta på. Nu ska forskarna analysera materialet de hämtat hem för att se hur de ska gå vidare. Och för att verkligen se vad som finns där nere återstår bara en sak. Får vi fram några indikationer då, så finns ju all anledning att dyka på de här. För det är nog enda chansen att verkligen se vad det är. Det är faktiskt ner och dyka och förmodligen gräva lite också.